Djurgården Hockey får gratulera till segern igår. Jag heter Martin Högberg och är vd för ett företag som heter Arclight AB. Jag tänkte börja med att säga välkomna genom att göra så här. Som sagt. Jag var försmak, jag var försmak. Det är inte ens AB sysslar med specialeffektfilm. Det vi ska göra till er med nu de nästa timmarna är att vi ska slå er, vi ska skjuta er, vi ska spränga er och vi ska elda er. Känns det? Bra. Ja, vad är man för effekter då? Exakt. Jappå! Det där med det här är en så kallad spinning rainhead. Det är det största regnstycke vi använder för att skapa regn på film. Det går till som så att man hissar upp den här i luften cirka 40 meter upp i en mobilkran. Sen kopplar du den största pumpen du kan hitta, levererar ungefär 3,5 kubik vatten i minuten och sen fläskar du på. Vad som händer då är att den här toppen börjar spinna. Och på det sättet kan vi stänka ut regndropparna och täcka en yta cirka 35 meter i en meter. Det här är exakt samma typ av munstycke man använder när man blir regn i Jurassic Park, Perfect Storm, Seven, Twister och så vidare. Bara att har man cirka 15 stycken sådana riggar istället för att göra en. De har ju lite andra budget där borta, ska vi stå. Vad var det? Precis. Så likt med tanken att han är Bruce Willis. Och sen snöar på honom. Sådär. Nu ser vi efter en stund att det här ser inte ut som snö. Det ser ut som ett svårt fall av mjäll. Vilket innebär att vi får använda oss av en annan teknik som bygger på att vi har maskiner som genererar skum. På exakt samma sätt som det skumbad. Slå sönder skum, eller skummet vi har på en fläkt. Det är att du ska få en ordentlig grabbar här, vet du? Ska bara lossa lite från här. Ska vi ställa upp det här igen. Så. Sen håller du den bakom fläkten. Låt den fläkten suga in dig. Du kastar inte in utan låter den suga in dig. Och sen bara mata på. Så att det här går samtidigt då, byggt upp miljöer så det funkar hur bra som helst. Det är att du häller ut det så här. Wow. Wow. Snö. Åh jävlar. Mäktigt. Vad jag plötsligt har vi gjort? Försöka. Magic snow. Magic snow. Känn på det. Och så berättar ni för mig vad det är för något. Det blir inget. Slickar här, vågar aldrig. Va? Nästan så mycket kallt. Fasen in i slangen, in i karet, som du ska sitta i sen och antända. Hur känns det? Lite läskigt. Ja, du ska inte sitta i, du ska sitta bredvid det. Så det är lugnt. Och vi trycker på knappen under. Ja till. Jag såg det. Så prova. Jag sen sätter du på huk. Rikta strålen ner mot röret. Som slangen går in i där, ja. Ner på röret. På röret. Så ja. Försiktigt nu. Väldigt försiktigt. Så ja. Jag vill likadant här. Gå som min herrar. Då har vi tänt upp det här. Då är vi redo att ta den här scenen. Så vi vänder oss till regissören. Regissören vänder sig till fotografen för att starta kameran. Fotografen svarar kameran rullar. Regissören vänder sig till skådespelarna så uttalar det magiska ordet. Vilket det är? Action. Bra. På hans action är då vi vrider på våra gasolrampor. Så ni nu med karen vill att ni vrider upp lågorna så vi får cirka en meter höga lågor. Kan ni göra?
Nu. Ja, ja. Ta mig framåt. Ta bara. Springer bara här, ingen annanstans. 15 stycken sådana här riggar. Ett utrymme som är mellan de här fyra pelarna. Då kan ni förstå hur varmt det blir där inne. Så in i vassen varmt så att vi kan bara göra tagningar som är cirka 10 sekunder långa. Sen finns det ingen som pallar att vara där inne. Vi måste spruta på nytt brandskyddsmedel, låta skådespelare återhämta sig, dricka vatten och så vidare. Så nästa gång ni ser en film där det brinner, ska ni titta att det är aldrig någonting som brinner, utan det brinner alltid runt omkring. Därför att du vill inte ha några rekvisita som brinner, därför att det blir alldeles för mycket rök och gaser så du kan inte andas där inne. Därför lägger man sina ringar runt omkring alltihop bara för att det ska kunna brinna av. Vi har räknat till tre sen. 1, 2, 3. Då brinner vi alla och slänger av allting med oss. Det vi ska göra nu då är att visa arbetshöjden. På fötter. På det här sättet då har vi alltså skapat ett totalt inferno som är fullständigt kontrollerat i och med att vi har tre stycken som sitter och tittar på exakt vad det är som händer hela tiden.